Vill du spela av eller vill du droppa? Jag kan ta och testa den. Ja, gärna. Åh, vad? Det är bostad. Ja. Man, du får spela hur mycket AVP som helst. MBK, MBK, quad nu. Gå för. Ja, kör då, jag kommer... Fan, jag boostar det här. Skjuter 19 lite så. Klatschar lite till det. Ja, gå för. I potre. Bean, what? Surprising. Åh, oh, vad? Sjukaste.